Tjena vänner och fiender. Det är fredagen den 12 september 2014. Dagen före dopparedagen så att säga. Valet. Jag tänkte jag skulle snacka lite grann om tillståndet i landet inför detta val. Jag anser nämligen att Sverige befinner sig i en djup, djup kris. Politiskt, moraliskt och demokratiskt. Taket på yttrandefriheten har sänkts så pass mycket så att om man ligger på rygg och får erektion så slår snorren i taket. Vi har i praktiken yrkesförbud för människor med felaktig partitillhörighet. Det är lika svårighet att få fackliga uppdrag och så vidare. Konstnärer som vågar sticka ut det minsta brännmärks och dras inför rätta. Sverige har alltså på mycket kort tid förvandlats till en utpräglad DDR-klon med inslag av tidigt Nazi-Tyskland. Hur detta kunnat skett och så fort, det blir för framtida psykologer och sociologer att utröna. Men det har nog tagit många av oss på sängen. Bara som ett exempel, för någon vecka sedan eller två så blev allas vår Janne Josefsson, journalisten, kallad för en samhällsfara utav något kräk på Aftonbladet. Fredrik Virtanen var det väl, tror jag. Ja, det var det. Och även av andra, för att han hade vågat ifrågasätta PK-mobbens bild av hur Sverige är och ska vara. Han hade alltså en avvikande mening och blev alltså betraktad som en samhällsfara. Samhällsfara, en journalist som vågar säga sanningen är alltså en samhällsfara. Känns DDR igen? Känns Sovjet igen? Ja, det gör det i allra högsta grad. Det är ju framförallt tre områden där avvikande åsikter betraktas som en sjukdom mer eller mindre. Det är invandringen, naturligtvis inte helt oväntat. Det är feminismen, eller genusfascismen som jag vill kalla det för. Dagens feminism har väldigt lite att göra med den tidiga feminismen, den riktiga feminismen. Och i viss mån också EU-medlemskapet, men framförallt de två första. Det roliga är att flera av de här politiska visionerna kolliderar med varandra med sån kraft att man för tankarna till partikelacceleratorer. Jag tar ett exempel. Vi förväntas ju alla vara feminister. Eller hur? Vi förväntas använda ordet hen. Eller åtminstone inte opponera oss när andra gör det. Vi förväntas förneka att det finns kön överhuvudtaget. Vilket ju är intressant eftersom det rycker undan fundamentet för själva livets existens. Men det är ju ingenting som bekymrar genusextremister eller någonting. Och så vidare, allt annat som följer i det då. Samtidigt med detta så förväntas vi suga av den mest misogyna och kvinnohatande ideologi som någonsin sett dagens ljus på den här planeten. Nämligen den nazistiska och nihilistiska dödskulten islam. Jag vet inte, jag kan ju ha fel. Men någonstans här så tycker jag mig ana en... hur ska jag uttrycka mig? En intressekonflikt av ganska fundamental karaktär. Olöslig sådan. Men det är ingenting som bekymrar dagens PK-mobb. Nej då, det går bra, det går ihop. Det går att få länka samman. Ja, okej då. Lycka till med att försöka få imamer och andra inom det gänget att använda ordet hen. Det blir väldigt intressant att se hur det tas emot. Nå, i alla fall. Som sagt var, det är ju val på söndag. Och det är väl utan någon större entusiasm eller erektion som man går till valurnorna. Ja, jag har redan röstat. Och jag hade ingen erektion. Jag hade inte haft någon som hade ätit 20 kilo Viagra, tror jag. För att alternativen som finns är ju skrämmande. Hur den går på söndag så förlorar svenska folket. Vinner alliansen, så får vi ytterligare 4 år med Obersturmbannführer Reinfeldt Eichmanns fascistiska politik. Ytterligare utförsäkringar, ytterligare försämringar av pensionerna,
ytterligare förföljelse av andra svaga grupper. Sverige leds idag av en utpräglad psykopat. Varje gång jag ser Reinfeldts babyansikte så ser jag igenom det och ser den grinande dödskallen bakom. Det är en ond man och jag hatar honom. Jag har själv varit moderat en gång i tiden. Men det var när partiet stod för Sverige. För svenska ideal, svenska värderingar, svensk kultur, starkt försvar, lag och ordning och så vidare. Alltså allting det som nya moderaterna inte står för. Och jag kan bara kräkas på det jävla partiet. Och de andra ja-sägarna inom alliansen, ja. Bara en liten detalj här. Till er kristdemokrater. Ni tror ju på Jesus. Alltså ni är ju kristna, va? Och jag vet inte om jag missat det, men sist jag kollade så var Jesus jävligt tänd på det här med att hjälpa sjuka och svaga. Det var hans grej, han gick igång på det. Ni har samtidigt då stött Reinfeldt Eichmanns utförsäkringspolitik. Jag vill bara rekommendera er att om ni nu tror att ni en gång kommer att få möta en högre domare, så ta gärna och rannsaka era samveten. De kanske inte är så liljevita som ni vill tro. Å andra sidan så har vi vänsterpacket. Vi har den lealöse och konturlöse blekfisen Löfven som inte ens kan ge klara besked i kärnkraftsfrågan. Vi har extremisterna inom Miljöpartiet och vänstern. Och sen har vi Gud förbjude, eventuellt också feministiskt initiativ som kan komma in i riksdagen och då har sagt sig stödja Löfvens gäng. Alltså för vilken normalt tänkande människa som helst så är ju dessa två alternativ som att välja mellan ebola och skelettcancer. Ja, då kanske man väljer ebola i och för sig, men det var en dålig jämförelse. Ja, ni fattar, pest och kolera, det klassiska. Alltså båda alternativen är ju så avskyvärda för mig så att det finns liksom inte på kartan att välja någon av dem. Och så har vi Sverigedemokraterna då, som en separat enhet. Ett parti som tyngs av en värdekonservatism som går i otakt med folkflertalet, skulle jag våga påstå. Ett parti som lider en skriande brist på seriösa politiker, alltså proffspolitiker, ekonomer framförallt, skulle det partiet behöva. För man har ofta känslan att de inte har riktigt på fötterna i ekonomiska resonemang. Det är ju för all del även MP och feministiskt initiativ. Det får vi inte glömma. Andra alternativ, ja, de finns ju. Tyvärr så har junilistan helt försvunnit. Men det finns ju andra som man kan stödja. Om man vill. Jag tänker inte avslöja. Jag stöder. Men jag stöder inte Obersturmbein för Reinfeldt Eichmann i alla fall. Det är ett som är så långt kan jag avslöja. Och det tror jag ni som har följt mig på Facebook nog har förstått. Jag tycker att de här utförsäkringarna framförallt och försämringarna för handikappar och pensionärer är så. Det är en rent ondskefull politik. Det är en rent nazistisk människosyn som ligger bakom denna politik. Och den kan jag på intet sätt stödja. Vad jag skulle vilja säga till er svenskar är att nu kommer jag vara väldigt, väldigt grov i mun här, men det skiter jag i. Man kan nämligen inte få liv i ett lik genom att viska. Man måste vråla för full hals. Svensken är ett kuklöst och ryggradslöst mähä. Har varit ganska länge. Svensken knyter näven i fickan och skriver sura insändare. På Facebook exempelvis. Svensken gör inte revolt. De vilda strejkernas tid är förbi sedan länge. Och svensken låter sig villigt ledas till slaktbänken. Jag är så jävla trött på det. Jag är så in i helvete jävla trött på den
denna mähäja attityd som svensken har i gemen. Han kan låta jävligt tuff när han fått på glas innanför västen och skäller ut den ena eller den andra sidan. Det ska fan göra det. Ja. Sluta med det. Sluta vara kuklösa och ryggradslösa. Organisera er. Börja samarbeta. Skapa intresseföreningar. Ta pensionärerna exempelvis. Det är en väldigt stor väljargrupp. Jag vet inte hur många hundratusen det är, men det är alltså en stor väljargrupp. Om de var lite mer aggressiva i sin framtoning. För att alltså ta tillvara på sina egna intressen. Alltså pensioner. Nu vet jag ju att alla pensionärer är ju inte borgare eller vänster. Det vet jag. Men alla pensionärer bör ju rimligen ha ett intresse av att pensionerna förbättras. Konsumentorganisationer. Alltså alla organisationer som redan finns. Och nya måste bli betydligt tuffare. Betydligt mer offensiva. Därför att om folk agerar unisont, så kan de fälla vilken regering som helst. Eller vilket företag som helst. Jag ska ge ett exempel här. Vi har ju i svenska skolan idag ett problem med etnisk mobbning. Det är framförallt svenska tjejer som utsätts för kränkande tillmälen av kulturberikare. För att använda ett nysvenskt, orwellskt uttryck. Det görs väldigt lite åt detta. Hur vore det om Sveriges alla föräldrar, eller bara eleverna själva på eget bevåg, helt sonika stanna hemma och sa: nu tar ni hand om de här kräken, avpoliterar dem, eller ger dem en avhyvling så att de tänker sig för mig en gång innan de upprepar de där tillmälena. Så tror jag att problemet skulle lösas ganska snabbt. Men då säger naturligtvis vissa att ja, men då blir jag bara tvångshämtade av polisen. Ursäkta mig. Tänk efter lite grann här nu. Stäng av tv-apparaterna och sluta runka framför Idol eller vad fan ni håller på med. Tänk för en gångs skull. Hur i helvete skulle polisen kunna hantera att tvångshämta hundratusentals elever varje dag, vecka ut och vecka in? Men det säger sig själv att det skulle kollapsa. Alltså om folk agerade som ett kollektiv, jag tycker inte om ordet kollektiv, det för tanken till Sovjetunionen och kommunismen. Men låt gå för det. Om folk verkligen agerar som ett kollektiv i den stora massans intresse. Det finns ju alltid särintressen, jag är väl medveten om detta. Det är inte fullt så enkelt som jag vill framställa det. Men ändå, principen. Ett folk som känner sig överkört av en regering kan fälla denna regering utan att behöva vänta till nästa val. Politiska generalstrejken. Och samma sak gäller intresse. Kyrklockorna ringer. Förberedelse för Sveriges begravning. Ja, det är bara lite överdrivet faktiskt. För att Sverige står inför en väldigt, väldigt mörk framtid. Oavsett vem som vinner valet. Men för att återgå till det här med människans makt. Människans makt är enorm. Enorm. Det är som en tsunami som sveper allting med sig. Men det krävs att folk blir medvetna. Politikerna ska vara jävligt tacksamma för att folkflertalet inte är medvetna om den makt de faktiskt har. Eller inte bryr sig. Men ändra på det. Och jag menar inte att man ska eftersträva någon slags anarki här. Men alltså anarki i modern mening. Anarki betyder ju egentligen lokalstyre från början. Och inte alls kaos och oordning som det ju har blivit. Kommit att betyda på senare tid. Eller ganska länge. Det är ju inte det jag eftersträvar naturligtvis. Utan jag eftersträvar alltså starka och aggressiva intresseorganisationer som sätter ner foten och säger att nu räcker det. Enough is fucking enough. Det kan gälla utförsäkringarna, det kan gälla etnisk mobbning, det kan gälla vad fan som helst.